Jag har precis lärt mig hur man skiljer backstarr från vårstarr. Det är något som jag inte kunnat tidigare. Och jag tänkte jag skulle göra den här lilla filmen för att förklara det. Så lär jag mig, så kanske du också lär dig. Så här på våren är de ganska lätta att hitta. Därför att de har bara ett hanax längst upp. Och där sticker det ut gula ståndarknappar. Och då ser vi det här hanliga topp. Axet med sina ståndarknappar som syns så tydligt. Och sen ser vi att vi har väldigt tätblommiga hornax här nedanför. Det här är vårstar. Och det ser man om man tittar ner här på hornaxet här. Så ser man att det är som gröna ränder på de här axfjällen som det kallas. Här har vi då backstar som skiljer sig från vårstar. Genom att den har den här mörka stödbladet längst ner. Och sen på hornaxet så ser man de hinlika ytterkanterna på axfjällen. Och så saknar den gröna mittnerven som vårstar har. Och de här två arterna, de är rödlistade som nära hotade. För de minskar på grund av igenväxning, övergödning och också kanske att det är för mycket bete över hela betesäsongen. Och de växer ofta där också backsippor blommar. Så att det är lite tips. Gå ut och leta efter de här. Gör nu inte som jag gjorde, förväxla de här arterna med pillerstarr. Eller som här, lundstarr. Hos pillerstarr och lundstarr sitter hornaxen mycket tätare upp mot hanaxet. Och de växer oftast tättuvade.